15 sekunder. Då rullar startbilen. Det är klart för startlopp 10. STL bronsdivisionen försök 3 i meeting 7. Det är 100 meter kvar till start. Där har startbilen släppt iväg i fältet inifrån nummer 1 Missing Tuma. Här kommer i mitt ute banan 4 Mares Rainbow, 5 Stensson. Emot den första svängen, 1 Missing Tuma har hållit upp innerspåret mot nummer 4 Mares Rainbow som fortsätter att pressa på utsidan. Ner i rygg på ledaren då nummer 5 Stensson. 4 Mares Rainbow fortsätter på utsidan. När vi kommer ur den första svängen så tar 4 Mares Rainbow över täten. Kommer upp till 500 meter på kilometertiden 1.08,9. Då blir det första häst i andra spår för nummer 2 Gerben. Andra utvändigt för 7 Dream Creation. Fjärde inner längre ner för 12 Dali Pagadi. Fortsätter via tredje spår. Det gör nummer 11 Wish Me Magic. Tredje utvändigt för 9 Beethoven. Sedan följer längre ner i andra spår nummer 10 Vice Versa Diamante, 3 Versace Face. Där finns på innen även nummer 8 Sherlock Viking, sista fältet 6 Starbucks A to Z. Nummer 4 Mares Dreamboy leder, kommer upp till 1000 meter på en 12,8. Har nummer 2 Gerben utvändigt, fortsätter i tredje spår i 11 Wish Me Magic. De är ute på slutrundan, 4 Mares Dreamboy, 1 Missing Tuma i ryggen, utvändigt 2 Gerben. Andra utvändigt för nummer 7 Dream Creation, tredje invändigt för 5 Stensson. De ska strax ut på den sista bortre långsidan, nummer 4 Mares Dreamboy leder. 2 Gerben på utsidan, nu kommer attack via fjärde spår från nummer 3 Versace Face samtidigt som Mares Dreamboy passerat 1500 meter på 13,3. Här kommer nummer 3, Versace Face via spåren, drar med sig nummer 6, Starbucks A to Z. In i slutsvängen då, nummer 4, Mares Dreamboy leder. 2, Gerben på utsidan, 3, Versace Face fortsätter i spåren där bakom nummer 6, Starbucks A to Z. Även nummer 10, Vice Versa Diamant. In mot upploppet i det tionde loppet så leder nummer 4 Mares Dreamboy. 4 Mares Dreamboy, 2 Gerben, 3 Versace Face försöker via spåren där bakom nummer 7 Dream Creation. Inne på upploppet 4 Mares Dreamboy, 2 Gerben i andra spår. Där kommer nummer 3 Versace Face. 4 Mares Dreamboy eller nummer 3 Versace Face som närmar sig steg för steg den sista biten. 3 Versace Face. Diskvalificerad häst nummer 12, Dali Pagadi. You know that there is nothing you can't.
har vi resultat klart ifrån lopp 10. Här segrar 3 Versace Face och Örjan Kihlström. Tvåa blev nummer 4, Mother's Dream Boy, Jörgen Westholm. Tre nummer 9, Beethoven, Dwight Peters. Ordnet följt 3-4-9. Versace Face är uppförd av Ludvig Colgini och Anna Svensson. Det är stallset som äger Daniel Redén, tränar i sulkin Örjan Kihlström. Vad gör du med alla priser du får? Ja, spar dem. De får inte alla, en del ger jag bort. I så fall har du typ 650 vaser och skålar hemma. Ja, det är några stycken, där. Vilken är den finaste? Jag vet inte. Prix d'Amérique-priset är väldigt fint faktiskt. Vad är det finaste med Versace Face? Har utvecklats stadigt tycker jag och blivit finare och finare och känns väldigt fin på slutet, men han är ju lite sårbar i och med att han är dålig från början, så det är ju, han hamnar ju ofta lite på vingeln i loppen och fick ju göra mycket jobb själv idag också, sista varvet, och gick ju hela sista varvet i tredje spår, men han har känts väldigt fin och vi fick ju äntligen idag lite utdelning på den fina form han haft ett tag, så att det var roligt att det, ja, jag ska inte säga att det stämde, för han fick ju göra jobbet själv, men det är i alla fall, det krånglar inte så mycket i alla fall, om man säger så då. Det har ju varit mycket långlopp för honom tidigare, men känns det som att med utvecklingen som kommer och formen, att han även kommer göra sig gällande i medeldistans? Ja då, distansen i sig är ju inga problem, men det är ju att han tappar lite från början, och klart då är det lite svårare desto kortare distans det är, men annars så klarar han ju 2-1 utan problem. Frankrike vintern? Ja, det... Du vet inte om de tänker så, men hade det passat tror du? Ja, han är stark och rejäl och han lufsar iväg hyfsat i voltstart i alla fall, så att det skulle nog kunna funka om han har lopp som passar. Vilken trevlig onsdagkväll du hade här i Blåsten på Åby, känns det som. Ja, det har gått fantastiskt bra, så jättebra. Grattis! Tack, tack! Kihlström för tredje gången här med Versace Face.